Ja Då var det dags att titta på fästzonen. Här är det viktigt nu att eh, du har varit till den där handlaren som kunde det där med längdskidor. Då har den också märkt på vart din exakta fästzon är. Är det då för normalt för så är det ungefär 65-70 cm lång. Är det klister så ska nog den här fästzonen vara ungefär 5 cm kortare generellt. Börja med att ta ett papper, sandpapper, 80-100 grovleks kornstorlek ungefär, och rugga upp ytan emellan de här i emellan de här två glidzonerna som vi redan har pratat om, så att du får en lite lite fin ruggad yta, så att fästvallan fastnar i belaget och vallan sitter bra. Och framförallt är det här jätteviktigt för er som ska åka just Vasaloppet, att inte det här lagret släpper, för då blir det bakhalt innan ni ens har hunnit halvvägs. Ja, då var det dags att lägga på en basvax i botten, så att verkligen den övriga vallan också sitter riktigt. Och på den här nu fina, ruggade ytan, så ska den här blåa in. Och eh, se nu till att inte du börjar för långt bak, för nära glidzon, så du får ut valla på glidzonen utan lägger på den försiktigt, fram till märket, men inte längre. Är du osäker, kan du hålla handen så inte du kommer över på glidzonerna och få fästvalla där. För då går det ju tyngre direkt igen som förstår. Inte för tunt men inte heller jättetjockt. Ja, viktigt att tänka på innan du använder järnet igen som du nyss haft på paraffin när du ska värma in grundvallan är att du gör rent järnet så att du inte får paraffinrester kvar i fästzon. Och sen ställer ni in vallajärnet på 100 grader och värmer in det här på samma sätt som ni lade på paraffinet. Så där, låt det här kalla nu innan ni lägger på nästa lager. Ja, när basvaxet i botten har fått stagna till så är det dags att bara stryka ut det lite försiktigt innan det ska på vanlig valla. Och Svix Extra Extra En klassiker, även för mig som har varit med bra länge. Den här är en valla som man åker väldigt, väldigt mycket med, även i eliten, när man tränar. För man vet att det här funkar nästan alltid. Och vad många gör fel när man lägger på fästvalla, är att man lägger för tunt. Man ska lägga tunna lager, men var inte rädd för att lägga både sex och kanske upp till tio lager om du ska åka långt och det sliter lite grann. Hellre många tunna, än några få tjocka. Återigen, är osäker, markera så du ser att du inte kommer in med fästvalla på glidzonerna. Och som sagt var, tunna lager och gnid ut. Och när du gnider ut fästvallan, se till att du gnider bakifrån och framåt, från den bakre delen, så att du inte får ut det på glidzon, och lika framifrån och bakåt, så att du inte får det på den främre delen av glidzon heller. Sådär bara! Och så nästa lager. Och när du är uppe kanske på en 4-5 lager så kan du kanske börja minska ner lagerskockleken på ändarna ut mot glidzon och lägga tjockaste delen i mitten. Det var bara tre lager, men som sagt, beroende på hur långt ni ska åka och ska ni åka nio mil, så var inte rädd för att, rädd för att lägga på tjockt av en kall valla. ni kommer på de lite mjukare vallorna sen, som är både orangea och till och med röda, så är det svårt kanske att lägga tio lager tjockt. Så då kanske man måste, på den här röda, kanske gå ner på lite mindre. Och då är det tyvärr så att du också får kanske lov att lägga lite tjockare lager av de här från början. Men man kommer som sagt vara väldigt långt med blå extran och med lila och med röd burk. Då det du täckt in ganska mycket. Lika som jag sa på paraffinsidan så finns det ju en serie som heter VR som har lite fluor i sig och som har bättre förmåga att motstå underfrysning runt 0 grader. Och den här serien funkar ju i, i allra högsta grad från som sagt var riktigt kallt ända till en 3, 2, 3 plusgrader. Ja, många kanske undrar varför det finns två temperaturer angivna på varje burk. En är ju faktiskt för ny snö och den andra för äldre snö. Och eh, sviksbrå Extra står det minus 3 till minus 10 på äldre snö. Och jag skulle vilja säga att du kan åka på den här tills det är 15 grader kallt utan några som helst problem. Och du får ett kanonfäste utan att det går tyngre. Ja, man bör också tänka på att det inte bara är två temperaturer. utan den här De här temperaturerna mäts i luften och i skuggan. Eh, titta på de här två temperaturerna och eh, ni förstår att den ena är för nys nu och den andra är för nu.